Hörrni, nu ska vi prata om någonting annat. Igår korades nämligen bland annat årets kaffebar av White Guide Café. Ja, och därför har vi bjudit in vinnarna från gårdagen. Johan Nyström, Johan Norén och Lina Malmqvist. Välkomna hit. Och man får väl ändå börja med att säga ett stort, stort grattis. Tack, men tack så jättemycket. Och sen följer vi upp med ett ja tack. Ja. Det doftar så gott så att jag tar gärna. Ni är nog sugna på något riktigt gott kaffe. Ja. Ja. Vi har varit uppe några timmar nu så att det börjar bli läge för det. Och fin kaffe, det kör vi inte med här på fyran. Det är lite fulare variant. Och jag bara tog den, vill du ha den? Varsågod. Tack. Men det här ska man dricka utan mjölk helst. Ja, det här är ju ett ganska ljusrostat kaffe förhållandevis. Och det har liksom sötma och syra men inte så mycket bitterhet. Ofta har man ju mjölk i kaffet för att balansera den här bitterheten som ofta finns. Så det här är ett fantastiskt kaffe från Burundi där vi jobbar med en producent som heter Long Miles Coffee Project, heter själva projektet, men Ben Karlsson. Och han har jobbat i Burundi som är ett av världens fattigaste länder och jobbar extremt mycket med att skapa hållbarhet för kaffeproducenter just i Burundi då. Men vi spanar in era prylar där lite grann. Vad är det, hur gör man det här? Vad är det ni har gjort egentligen? Just nu så är det ju vi en manuell kaffebryggare och Lina kan ju berätta mer om hur man gör. Precis. Nej, men det jag har gjort här är att jag har blötlagt filtret för att få bort all form av papperssmak som kan uppstå. Ja. Sen häller jag i 30 gram kaffe och på det kommer jag hälla på 500 gram vatten. Mm. Så det är just den här balansen mellan kaffe och rätt mängd vatten. Är den viktig eller? Jätteviktig. Ja. Och tiden. Och malningsgraden. Så det är några parametrar att hålla koll på. Men det här var ju jättegott det här kaffet. Det här kan man ju faktiskt dricka utan en klick mjölk. Väldigt fruktigt, eller hur? Mm. Smakar väldigt mycket körsbär. Ja. Nej, men alltså det blir inte så här... Det är inte som, man behöver liksom inte tugga. Nej. I sig det, som man ibland måste göra. Exakt. Och det är ett kaffe som man måste tänka efter lite också. Det har en komplexitet som man kan utforska väldigt mycket. Och det är därför jag tror vi vinner årets kaffebar också. För att man får den här upplevelsen av att utforska kaffe. Men det var det jag skulle fråga. För nu finns det ju väldigt många medvetna, både kaféer och kaffebarer och så vidare. Där man verkligen lägger ner mycket arbete och kärlek och hjärta och så. Vad är det som skiljer er från de andra? Jag skulle säga att det är handeln med kaffe. Vi är på plats och jobbar direkt med producenterna. Vi jobbar med och har gjort det i många, många år. Mm. Så vi har en väldigt nära relation. Och det är också någonting som ger oss kunskap. För det är lätt att komma som svensk och säga att vi kan allt om kaffe. Men de som kan allt om kaffe, det är de som faktiskt producerar det. Och att vi jobbar tätt med dem och hittar såna unika kaffen som får oss att stå ut i mängden. Mm. Och vad är det ni ser av som de gör annorlunda, menar du? I det här fallet så är det ganska tydligt. Här har vi experimenterat med fermenteringsprocessen som är en liten del av vägen från planta till kopp. Och där har vi liksom gjort tre experimentlotter för att hitta unika smaker. Men framförallt så är det noggrannhet. Vad då fermentering? Jag fattar inte. Vad är det ni gör då? Fermenteringsprocessen? Ja, precis. För sorry, man plockar, jag är inte helt där. Nu har vi ju inte jättemycket tid bort. Men för att kortfattat säga så plockar man kaffebär och sen så fermenterar man de här innan man torkar kaffebönan. Ja. Och fermenteringsprocessen får en effekt på då, smaken i beroende koppen. Beroende på hur man fermenterar. Ja, just den här är våt fermenterad. Sen läggs i stora vattenbad i 16 timmar. För den här processen ska komma igång. Men jag tänker så här, det har gått lite från det här med att man ska ha stora maskiner som bullrar och maler och liksom sådär. Till det där som är ganska basic. Eller, det är säkert jättesvårt hantverk. Ja. Men jag menar, själva mekaniken ser lätt ut. Det känns lite med farmor. Ja, det är lite så faktiskt. Ja. Och det är ett helt fantastiskt sätt att bygga kaffe på. Ja. Enkelt och inga konstigheter. Men när du häller på sådär och ringlar vatten, varför blir det bättre än en bryggare som droppar sådär? Ja, men det är väl just att jag kan kontrollera mängden vatten och tiden. Och sen att jag häller just i den här cirkulära rörelsen, det är för att få en viss rotation i kaffet. För att smaken ska bli så perfekt som möjligt. Nu kan man kanske sitta där hemma och tänka så här, nej, men vad är det för trams? Det spelar väl ingen roll om du snirklar vattnet eller inte. Men alltså, om det är det som är det avgörande, det var ju det godaste kaffe jag har druckit på väldigt länge faktiskt. Ja, verkligen. Alltså, det borde komma hit för att uppleva det här nästan. Ja, eller gör så här, ni kommer varje dag. Kvalitet och ny stil varje gång. Alltså, stort grattis i alla fall till utmärkelsen. Den var ni väl värda kan jag säga efter att ha smakat. Tack så jättemycket. Tack. Johan och Nyström. Ja.